Sommaren 2014 får vi se en helt ny siluett här ute på Östersjön. Det är Gotlandsbåten som kommer. Men inte den gamla vanliga Gotlandsbåten, utan en helt ny Gotlandsbåt. Och mannen bakom verket är Pigge Werkelin, entreprenör. Så här har vi också Julia Bendelin som är marknadsförare. Och Lars Meyer som är vd i Gotlandsbåten. Pigge, är det här ett försök att kopiera framgången med Gotlandsflyg? Ja, men det är en bra jämförelse. Vi hade ett lyckat koncept som vi lyckades förändra resan till och från Gotland, och det ska vi göra en gång till. Mm. Mer konkret, varför satsar ni på det här? Alltså, vi har tappat antalet gästnätter på Gotland och utvecklingshastigheten har minskat, och finns en stor efterfrågan på ett lågprissegment att komma hit, och vi måste få dem att resa till Gotland. Om inte de reser till Gotland, då bygger vi ingen ny Gotlandsresenär. Så du söker en helt ny resande publik, om man får säga så? Ja, den som idag inte åker till Gotland på grund av priset ska börja åka till Gotland igen. Och om ett antal år så är det de som bor på Toto och i de här högre segmentet. Jag som gotlänning tycker att det är ganska hyfsat som det är idag. Hyfsade priser, bra tillgänglighet och bra komfort ombord. Vad kan du göra bättre, eller vad kan ni göra bättre med Gotlandsbåten? Alltså, vi kommer ju se till att det blir miljöaspekten är ju att vi får ett miljövänligare resande, men det blir ett betydligt billigare resande. Men sen sätter vi också, det blir konkurrens mellan bolagen. Så vår insats är ju att vi kommer göra destinationen bättre. De kommer att sänka sina priser, de kommer att utveckla sin produkt och vi kommer att utveckla vår produkt. Så att genom konkurrens så kommer vi att förbättra resandet på Gotland på båda bolagen. När ni nu sätter igång så kan jag tänka mig att konkurrenten tycker det är en lite jobbig situation. Tror du att ni kommer att samarbeta i framtiden? Absolut, vi kommer att samarbeta på mässor och utåt sätt. Men sen kommer vi konkurrera väldigt hårt sinsemellan. Och det är ju meningen att det ska ske. Och det är då det blir en utveckling. Men prisbilden kommer att förändras ordentligt. Varför just Västervik? Ja, vi måste tillföra någonting nytt till den här destinationen, och då måste vi gå kortaste sträckan. Vi får samma restid som till Nynäshamn, men vår båt drar ungefär 14 ton på ett dygn, medan konkurrenten drar 80. Och genom att ha låga kostnader så kommer vi också få låga priser. Västervik har vi också kompisar som verkligen vill samarbeta inom turism. De kommer att sätta in marknadspengar för att marknadsföra Gotland framöver. Och vi kommer att ha mer pengar totalt sett i marknadsföringen än vad Gotland hade till exempelvis 2012. Sen har ju alltid Västervik känt sig lite vid sidan av när all trafik går på Oskarshamn. Och det spelar du på? Ja, sen de har en hamn som ligger närmast till, och idag har de utnyttjat inte hamnen, och vi får en helt annan hamnavgift där exempelvis. De drar fram ett tåg fram till hamnterminalen. De kommer hjälpa till med bussar, direktförbindelse till Stockholm, och de kommer även stoppa i marknadsföringspengar där. De är grymt sugna på att hitta ett samarbete med Gotland, och det är det vi utnyttjar. Det blir billigare att åka båt till Gotland. Kommer det att gå ihop det här då? Absolut, det blir tufft första och andra år. Från och med år 3 räknar med att vi tjänar pengar i bolaget. Och då har det också stabiliserat så här mellan bolagen. Och då har vi totalt sett bättre produkt med större kapaciteter till lägre priser. Nu är det väldigt mycket fokus på Pigge som vanligt. Men vem är det som äger Gotlandsbåten egentligen? Ingen kommer att få äga mer än 10% i Gotlandsbåten. Inte ens du? Nix. Vi kommer att vara uppåt en 300 delägare i den här. Och det är ifrån kompisens mamma till en sån som Petter Stordalen som har gått in i det här. Och vi har Mikael Wolf och många fler som kända, både sommargotlänningar och som bara gillar det här på något vis att göra uppror mot monopolsituationer, som vill bryta monopol. De gillar uppstickare och vill vara med. Så går vi till Lars Meyer, som ju är en känd person i redarkretsar, för han satsar på lågpris och han har mångårig erfarenhet. Hur kommer den här båten att se ut? Den kommer att se ut som en modern färja gör idag. Vi tittar på en 3-4 stycken olika, och det kommer att finnas ett normalt bildäck, det kommer att finnas ett eller två passagerardäck, och det kommer att finnas några stycken hytter. Vi har inte exakt namn på båten idag eftersom vi förhandlar med några stycken, men det blir en modern färja. Mm. Det finns ju alltid till sådana här debatttankar på att ska vi gå tillbaka till gamla skorvar från 40-talet, men det blir alltså inte. Det kommer inte att accepteras av marknaden, så det är inte aktuellt. Mm. Du har ju erfarenhet från trafik över Öresund. Vad är det som händer när en aktör går in på det här sättet?
Ja, det händer att det blir konkurrens och det tvingar oss allihopa att tänka till. Vi blir kreativa och vi kommer att försöka hitta nya marknader och nya grepp. Och det kommer alla att ha glädje av, både den existerande operatören, gotlänningar och fastlänningar. Det är en ganska stor organisation de måste bygga upp nu, det här företaget. Hur många anställda blir ni? Ja, ombord blir det ju flera besättningar, så att det kanske är 40 människor ombord vid varje tillfälle, men det är sammanlagt ett hundratal som är anställda för att driva det. Och sen hur många det blir i land, det återstår att se hur många man anställer själv eller vilka tjänster man köper in, men kanske 30-40 personer till att börja med. Julia Bendelin, som är en känd profil här på Gotland, vad är det för någonting som gotlänningarna kommer gilla med det här konceptet? Jag tror att grunden i Gotlandsbåten AB är att vi ska öka. Vi har sagt att de första 3 åren ska vi öka turistsiffrorna med 20% till ön. Det kommer att spilla över på alla. Inte bara turistföretagarna, utan byggföretagarna, livsmedelshandlarna. Alla tjänar på att vi är fler som kommer till ön överhuvudtaget. Kommer resandet för oss gotlänningar att påverkas på något vis? Kommer vi att agera på annat sätt än vad vi gör idag? Det tror jag inte, om vi pratar om gotlänningarnas eget resande. Vi är ju inte statsunderstödda, utan vi kör det här på kommersiell basis. Jag kan tänka mig att det finns väldigt många gotlänningar som kommer och vill ta turen över till Västervik naturligtvis. Självklart, för Västervik är ju en turistort också, med skärgård och allt vad det innebär. Närheten till Vimmerby, Astrid Lindgrens värld. Men det är ju inte de som är vår målgrupp. Och de kommer ju inte ha någon gotlandsrabatt, eftersom vi inte har något stöd från staten. Vad kommer det att kosta att åka med Gotlandsbåten? Vi har sagt att vi ska ligga 30% under Destination Gotlands resor, priser 2012. Och sen så kommer alla priser sjunka överlag, det är vi helt övertygade om. Sen kommer vi också ha vissa väldigt billiga biljetter naturligtvis, som är med förbehåll. Det kan vara att man bokar ett boende 5 nätter i Visby, Västervik, någonstans där, som kommer att kosta 100 kronor per biljett. Och sen så får vi se, naturligtvis hoppas vi att vi ska kunna ha standby-biljetter också, som även gotlänningarna kan köpa väldigt billigt. Pike, vad tror du kommer hända hos konkurrenten Destination Gotland när ni drar igång den här sommaren 2014? Alltså de kommer öka sina marknadsinsatser, de kommer att priskonkurrera, så vi kommer att uppleva ett form av priskrig här på Gotland under ett par år. Och det är precis vad vi vill. Man kommer att utveckla sina produkter ombord. Och man kommer att utveckla bolaget i sin helhet på ett nytt sätt. Man har varit utan konkurrens så länge, så att det kommer att ta lite tid när de får fart på det. Här blir det ungefär samma utveckling som när det gäller flyget, Gotlandsflyg. Ja, jag ser en direkt nästan kopia av det som skedde. Men Skyways var här och hade monopol och de satte igång direkt. Större marknadsföringskampanjer, de har vi redan sett. Sänkta priser, de kommer. Bättre produkter ombord, och det kommer alla ha nytta. Och jag tror även att gotlänningarnas pris på destinationen kommer att sänkas. Så att vi kommer att vinna alla på det. Hur känner du att stödet är? Från början möttes vi av en del skeptis runt omkring det här, men det har växt väldigt mycket och varit ute på en turné just nu och känt ett väldigt intresse och väldigt positivt, mycket ryggdunk runt omkring där och sagt. Just att man, från sommargotlänningar, de som har hus här och vill. Ja, det har väl varit tryckt 80% sommargotlänningar på det här, men många av de här gotlänningarna har varit fram och skakat hand och sagt lycka till och där behövs, och man är lite förbannad, och ibland är man förbannad kanske inte riktigt för mycket för att destinationen gör någonting dåligt, utan för att det finns, att det är ett monopol helt enkelt. Och jag tror att de som tidigare var förbannade på destinationen kommer liksom att släppa det här när det finns en valmöjlighet. För det är många som säger just det, att jag vill ha en valmöjlighet. De är inte okej med det här att det bara finns en leverantör. Statsmakterna har ju sagt att man vill ha konkurrens. Har du fått någon reaktion från Stockholmsområdet, om man säger så, från makten? Absolut. Jag har ju träffat Katarina Elmsäter-Svärd och hennes stab i några tillfällen. Infrastrukturministern. Just det. Och hon säger ju att de söker konkurrens i det här, och vi har pratat om den här, de söker både konkurrens på sommaren och även att dela upp vintertrafiken i 2 leder. Så att de tror ju att lösningen för Gotlandstrafiken i framtiden, det är konkurrens. Även om det kostar statsmakten lite mer pengar i början, så långsiktigt så tjänar de väldigt mycket pengar på det här också. Och Gotland utvecklas på bästa möjliga sätt. Du nämnde vintertrafik, kommer ni någon gång att köra året runt?
Ja, det vet jag inte. I dagsläget så är det här vi fokuserar på, att se till att få till en sommartrafik, så den gruppen turister som idag inte åker till Gotland, de ska åka hit, och de ska börja åka hit, för att de åker hit som lågpristurister. Om 5 år så åker de hit med en lite bättre kassa, om 10 år så har de köpt hus här, och då köper de husen som är, börjar bara till salu då. Och får vi inte folk som åker hit, ja, då faller ju fastighetspriserna på Gotland. Vilken blir den andra hamnen efter starten med Västervik? Jag skulle tro att först ska vi göra Västervik till en hubb typ Skavsta och se till att vi kör dubbla båtar där 2000 och efter 3-4 år någonting. Och i nästa läge då tror jag att det finns en nordlig hamn, men då går den inte till Visby, utan då går den i så fall till Kappelshamn eller Fårösund. Kortast sjöresa med de här med oljepriser som skenar, så måste sjöresan kortas. Men du behöver väl komma närmare, ni behöver väl komma närmare Stockholm? Alltså det finns ju en stor publik där, men Stockholm Skavsta, när man öppnade Skavsta, då sa stockholmarna att Skavsta, det låg för långt bort. Idag är det en självklarhet att åka dit. Jag tror att om 4 år är ganska självklart att åka till Västervik. Men ska man åka korta sträckor, så är det en nordlig hamn till en nordligare hamn på Gotland också, tror jag. Okej. Ge oss bilden nu av hur Gotlandstrafiken ser ut 2020. Ja, det som utifrån den bilden som man hör från staten, då har man delat upp trafiken på 2 delar. Det finns ett rederi som driver den nordliga och ett som driver den sydliga. Vi kör dubbla turer på Västervik. Man uppfattar Västervik som Sveriges Skavsta, alltså lågprislinjen till Gotland. Och jag tror också vi då har fått igång en trafik från andra sidan, där vi då har en Slite som en hubb, så där går två gånger över till Estland och 2 gånger till Helsingfors och 2 gånger till Åland per vecka. Och då finns det möjlighet att åka vidare den vägen. Jag tror även Bornholm har en trafik till Gotland, så vi är det här navet i havet som jag pratade om då. Och en sak är absolut klart. Det här kommer att röra om i ganska många grytor, och när vi kommer in i andra halvan av 2010-talet, då är situationen till sjöss här ute helt annorlunda mot idag. Tack så mycket.